Här kommer ett fartyg som är 87 meter långt. Och slussen tar max 90 meter. Du känner jag. Så här, åh, vad duktig jag var. Precis som när flygplanet faller. Ja, precis som man bara så här. Vi stöttar inte. Nej, precis. Ja, men jag vet ju vilket mäck det är. Och alla som står och tittar, det är, ja, det är påfäffande. Ja, du har sprungit som en katt på dig. Och här står mina två älsklingar. Ja, det här är endast. Sally vägrar. Thank you.
vet inte, så vi får hoppas att det är någon sån. Vi läste i den här ställplatsappen att det var dålig låg standard här. Vi får se, de kanske har rättat till det nu. Mm, verkar vi. Hur var toaletterna? Du var inne och tittade. Ja, helt okej var de. Men det var inte världens fräschaste, men det var helt... Det fungerar. Helt acceptabelt. Ja, det är ju allmänna toaletter, så man får inte kräva så mycket. Nej. Det var ett fint toalettpapper. Precis.